kanske paraply. Blir en rolig regn idag. Tänk på vad du ska hitta på. Välj någonting bra att ta på dig då. När sticker ut på cykeltur behövs säkerhet. Så tar jag cykelhjälp som skyddar skallen innan jag hoppar upp på cykeln och drar iväg som en raket. Tänk på vad du ska hitta på. Välj någonting bra att ta på dig då. Tittar ut, det snöar, vi går ut ändå. Vinterjacka och mössar vantar på. Vilken härlig dag, hej snön, här är jag. Tänk på vad du ska hitta på. Välj någonting bra att ta på dig då. Astronauterna, jag har ett nytt uppdrag åt er. Åh, vad är det? Ert uppdrag är att smyga på astronaut, pappa. Är du redo för vårt nya uppdrag? Ett, två, tre. Där fick vi dig! Nu fick ni mig. Jag är så glad att du var här och lekte med mig idag. Jag älskar att leka i snön. Men det är verkligen kallt. Kom ihåg att ha varma kläder. Ugga muggen.